allihopa, Alice heter jag och jag är här för att visa er lite olika parasport hacks. Jag själv spelar en sport som heter Five-a-side, där jag även är ledare. Och Five-a-side är en typ av fotboll för personer med synnedsättning. Så man använder en boll som ser ut så här, som en vanlig fotboll. Men den har skallror i sig, kan man säga, så att den låter. Sen när man spelar så har även alla utespelare ögonbindel på sig, men målvakten får kolla. Planen har två sarger längs med långsidorna, och när man spelar match så har man ingen offside eller inkast, men annars är reglerna ganska lika vanlig fotboll. Så det är lite om Five-a-side.